allihopa! Idag så tänkte jag göra en video där jag öppnar post. Eller jag har ju redan öppnat de här posten en gång, men jag har inte gjort det i en video. Och ni vill så gärna att jag gör en sån här video. Men jag orkar inte vänta och öppna posten när jag får den, för att det ska bli så mycket så det blir till en video. Men jag tänker att jag öppnar den nu med er igen, för att här är faktiskt lite i den här högen som jag inte riktigt har öppnat än. Och sen så har jag lite här som jag fick i höstas. Men ja, och idag så filmar jag med en ny kamera. För jag köpte en ny igår. Så vi får se om den är bra. Den ska vara bättre. Så att jag hoppas verkligen att den är det också. Och ja, jag tänkte att vi kör en sån här video så ser vi hur bra kameran är. Ni får jättegärna kommentera om ni märker skillnad. Och jag tänkte att jag ska vlogga första dagen på jobbet också efter jullovet. Och då tänkte jag också använda den här kameran. Så får vi se lite om den är någonting att ha. Men jag hoppas verkligen att den blir jättebra. Men jag tänker vi kör igång. Men jag tänker att vi öppnar första paketet. Eller ja, jag har ju redan öppnat det. Men det är det här. Jag fick 2 stycken Loomis armband. Och sen, ja, du får läsa. Kan jag läsa nu? Ja. Hej Caroline, du är min förebild. Du är bäst. Hade du kunnat lägga ut mina teckningar på TikTok eller YouTube eller Insta? Jag skulle bli så glad. Älskar dig och potatis. Hjärta, Ly. Jag har en Ly, I love you. Jaha, okej. Okay. Det fattade inte jag. Jag tror hon hette Ly. Nej. Ja, men såklart kan jag ju visa det här. Det var ju den här teckningen. Den tyckte jag var jätte, jättefin. Och sen så var det den här. Och titta, till och med potatisen är på den här teckningen här nere. Men tack så jättemycket för teckningarna och brevet och Loomis-sambanden. Tyvärr vet jag inte vem detta är ifrån, för det stod inget namn. Men jag hoppas du ser den här videon, så tack så jättemycket. Nästa är det här. Det var 2 stycken armband. Ett med pärlor och sen ett med Loomisar. Och sen så... Hej Caroline, jag tycker att din YouTube-kanal och din TikTok är bra. Du verkar vara en snäll person, trevlig. Det skulle vara kul någon gång att få träffa dig. Jag hoppas att du skriver tillbaka till mig. Hälsning från Cecilia Almgren. Här är min adress då. Ja, men den behöver ni. Nej. Tack så jättemycket Cecilia. Och alltså, jag hade ju velat skriva tillbaka till er, men det blir lite svårt, för ja, men jag försöker i alla fall svara i alla på Instagram, men det är jättesvårt att hinna med det där också, men jag vill i alla fall försöka. Så ni som skriver på DM till på Insta, ibland så har ni blivit sura när ni inte har fått svar. Men det är för att jag inte sett meddelandet än, så när jag ser meddelandet så har jag först sett det första ni skriver, och sen har jag liksom sett allting där ni har blivit sura för att jag inte svara. Men det är bara för att jag får jättemycket DMs och jag försöker med, hinna med alla, men ibland så tar det tid att få svar. Men det är bara för att jag försöker svara alla. Men tack så jättemycket för brevet i alla fall. Här var ett annat brev. Bara ett brev. Hej, din YouTube-kanal är min favorit. Jag kollar på dig flera gånger om dagen. Man blir jätteglad när man kollar på din YouTube-kanal. Du är även jätteduktig på det du gör. Om man någon gång skulle vara ledsen eller liknande, så brukar jag ta upp min telefon och börja kolla på dig, för då känns det genast bra igen. Om du vill svara mig så är adressen. Ja. Ja, men tack så jättemycket. Sen här är något annat. Med typ
två armband i. Om det läser kan jag öppna armbandet. Hej bästa Caroline. Jag heter Lovisa och är 14 år. Jag kollar på dina videos och tycker de är jättebra. Jag tycker supersynd om dig att du har ont i huvudet. Jag hoppas att det blir bättre snart. Men du är stark och kommer klara det. Ja, det var väl inte så mycket mer. Jag ville bara skicka ett brev till dig. Jag skickar med 3 armband som jag har gjort. Hoppas du gillar dem. Från Lovisa. Hej då, ha ett bra liv. Tack så jättemycket Lovisa. Armbanden var jättefina. Så de kan jag få nu. Så länge. Men den... Passar det bra till dina kläder? Ja. Matcha. Ja. Här är en halvplatta. Jättefin. Kanske andra halvan här. Och en pumpa. Så det här fick jag säkert när det var lite halloweenigt. Det vet jag inte. Och ett armband. Och... Hej Karo, hoppas du snart blir av med din jobbiga huvudvärk. Jag vet hur det känns. Det är jättejobbigt. Och jag älskar din kanal på YouTube. Du gör jättebra videos. Med vänlig hälsning, Miriam. Ja. Tack så jättemycket. Och alltså, ni är ju väldigt många som vet om det här med huvudet eftersom jag visar det så mycket. Och vi vet fortfarande inte riktigt vad det är som gör sånt i mitt huvud. Det var ju typ någonting jag har i huvudet som typ någon liten bula. Men den var typ 1,5 centimeter eller någonting. Så den är inte farlig eller någonting, men den kan fortfarande göra ont. Men vi vet fortfarande inte om det är den som gör ont eller om det är något annat. Så att, ja, jag har i alla fall ont och... Vi försöker lista ut vad det är. Men tack så jättemycket för allt fint. Ska vi ta... Detta fick jag nu i jul. Alltså, vi kan ta det här, för detta fick jag typ nu lite innan jul. Nu kommer de som är de nyaste, liksom. Här var... Oj, här var väldigt mycket. En liten lapp. Och det är typ öronhängen med... Fjärilar och björna. Alltså, de har blivit fina. Hej. Jo, jag kan inte uttala. By Sylas här. Du vet nog vem jag är. Jag har skrivit med dig. Alltså, det är lite jobbigt när ni skriver så. För att jag svarar ju alla. Så jag vet inte riktigt när jag skriver med folk. Men, ja. Ja, det är lite svårt att veta. Ja, men jag fick i alla fall jättefina öron hänga med typ nallar. Fina. Mm. Ser ut som sådana godis. Ja. Och de här fjärilar. De var jättefina. Men tyvärr vet jag inte om jag kan använda dem. Oj. För jag är jättetyp allergisk. Alltså mina öron börjar blöda. Om jag använder öron hänger jag inte tål. Men här var de i alla fall. Jag vet inte om det syns så jättebra. Men de var jättefina i alla fall. Men alltså... Jag önskar verkligen att kunna använda dem, men jag tror inte jag kan det för att det kan bli inte alls bra i mina öron. Alltså typ så här fina pärlplattor. De var jättefina. De kan man ha så här så kan man ha saker här på. Alltså. Jag var också. Påsarna var jättefina. Alltså typ med blå och lila. Tack så jättemycket för det här. Jag blev så glad. Lite ledsen att jag inte kan använda öronhängena, men då behöver de ju inte gå sönder eller bli borta. Då har jag dem alltid. Här har jag fått ett till. Ja, här var mycket i det här. Nu var det tomt. Men här har jag i alla fall fått några märken.
bilder på. Och sen någonting med en blomma och med någonting. En scrunchie. Den var jättefin. Den var ju skön. Och sen... Det kanske stod någonting här på. Vem det är ifrån. Iris Engdahl. Ja, det är från Iris. Tack så mycket Iris för allting. Kunskaka. Ah, det är rätt när. Åh, öronhängen med nyckelpigor. Och som vanligt kommer jag inte kunna använda de här, men de var jättefina. Och så söta. Ja. Man måste kunna ha dem med något armband. Kanske. De var jättefina. Och något armband här. Kan jag ta det på? Det är jättefint. Jag har hur mycket armband som helst. Ja. Men jag vill lägga ner de här armbanden för jag vill inte använda så att de blir fördärvade. Nej, jag kan ha dem när jag ska vara fin. Mm. Och sen här är lite olika pärlor och två godisar. I den här. Och här var någonting. Och det är typ så här som man kan sätta på andan. Mm. Lite så här små saker. Mm. Jag vet inte om ni kan se här igenom. Alltså de är små så jag vill inte ta upp bara för om det skulle komma väck. Men tack så jättemycket. Alltså ni är så snälla som skickar saker. Ni behöver verkligen inte det. Men det är jättesnällt. Här var en... Oj, här var så mycket. Mm. Oj, här var mer godis. Oj. Nej, jag hittade en hamster här på. Är det någon som har gripet? Ah, en potatis. Så söt. Titta på fina. Mm. Ja, vad söt. Hej Caroline. Jag har precis startat en small business. Det är ja, en liten affär. Ja. Mm. Och säljer husdjursposters och mandalas på Insta. Ja, och jag blev så glad när jag förstod hur påläst du är kring hamstrar. Och att du verkligen bryr dig så otroligt mycket om din potatis. Jag har själv en guldhamster som jag älskar mest i hela världen. Men tyvärr är många som har hamstrar inte alls pålästa. Men blir lika glad varje gång någon är det. Så jag är helt säker på att potatis är en mycket lycklig hamster. Mm. Så jag skickar en poster och en mandala till dig. Men även en liten tandborste till potatis. Nej, den har jag inte med. Den har man trillat ut. Det kanske har gjort. Var det inte typ sån när du hade? Ja. Ja. Hoppas du gillar dem och fortsätt med det du gör. Du är grym. Kram, Kajsa. Tack så jättemycket, Kajsa. Alltså, jag ska köpa en ram och sätta den här vid potatisbur faktiskt. För ja, tänk att ha den där vid hyllan. Ja. Vid maten där. Det kom jättefint. Ja, det var så fint. Tack så jättemycket och tack för godiset och tandborsten till potatis. Jag tror bara den har pillat ut någonstans. Men ja, tack. Nu har jag lördagsgodis. Ja. Och sen här är en massa. Detta fick jag nu i julas liksom. Jag fick detta typ när jag kom hem från Skövde. Jaha. Så. Nu är det ganska mycket. Ja. Här är det. Hej Caroline, här får du en julklapp. Du har fått ganska mycket plus ett litet födelsebevis till hästen. Och en liten lista på vad du fick med. PS, älskar dina videos och hoppas att detta lilla paket får vara med i en video. Ja, det får det! Hoppas att du gillar allt och god jul. Med vänlig hälsning, Novali Danielsson. Mm.
Tack så jättemycket. Men tänk, titta vad söt. Den ska jag stoppa upp sen. Den kan jag ha och rida med. Har hon gjort den eller? Ja. Tack så jättemycket. Alltså här var... Var det mer där? Jaha, det är en lista. Du fick med infopapper, ett pannband, hattkort, en käpphäst, mall och öronmall. Två nosfluff, två lyckoänglar, ett karamell, klistermärke. Det här är nosfluffet. Ah. Fast jag måste kolla det här. Jaha, det är födelsebeviset på hästen. Namnet är Cindy. Och den är född 2013. Dressyr, all round. Det är ett sto. Cindy är ett dressyrsto. Född 2013, men gillar hoppning med. Hon älskar hundar och andra husdjur. Hon är ett svenskt fullblod. Tack så jättemycket. Alltså, här är de här lyckoänglarna. Jaha, det är sådana man sätter på tänsen. Ja, jättefina. Här är ljuset som du har på grejer. Tack så jättemycket till alla. Alltså, ni är så snälla och här är tandband. Alltså, tack så jättemycket för all post jag har fått. Och alltså, jag vet inte hur jag ska kunna tacka er tillräckligt för att det betyder verkligen jättemycket. Alla brev och allting jag får. Så tack så jättemycket. Men det var all post jag hade idag. Och nästa gång, jag ska försöka spara post nu. Så fram till kanske, sommaren, eller det beror på hur mycket jag får innan, men när jag kanske fått ihop 10 brev så öppnar jag alltid en video, lovar jag. Så jag hoppas att ni tycker om de här videorna. Ni får jättegärna kommentera om ni vill ha fler sådana här videos, eller för om ni inte vill det så öppnar jag ju posten direkt. Men annars tänker jag försöka spara den och så öppna tillsammans med er en video. Och kommentera gärna nu vad ni tyckte om kameran och sånt också. Och gilla, prenumerera, så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!